Välkomna till Repubahn den här kvällen. Vad är klockan? Ja, det är ju 3 på natten, så egentligen är det inte kväll längre. Utan... Nej, det är ingen kväll. Det är morgon till och med. Så vi har varit här på en sån här nattrunda som vi brukar göra ibland. Vad är det som händer på dem? Ja, då brukar vi ha med oss te och kaffe och varm choklad. Och så brukar vi bjuda främst tjejerna som står här på en gata i alla olika väder. Och då är det välkommet att vi kommer med något varmt för dem att dricka. Och så sen så har vi med oss lite godis och så. Så att det brukar vara väldigt uppskattat, speciellt den här tiden på dygnet. Jag tror att det kan vara. Oj, alltså vi... Jag skulle nog tro att vi har träffat kanske 20-tal tjejer i alla fall ikväll. Sen så finns det ju fler också, men många tackar också nej att de har redan någonting. Så, men det är många som är väldigt glada över att vi frågar dem, även om de inte alltid tar det vi erbjuder. Så. Vad var det mer som hände ikväll? Ja, men vi träffar ju också lite dörrvakter och bland annat också de transvestiterna som vi har kontakt med. Så vi träffade dem här på en gata, de kom och gick. Så vi fick be lite tillsammans. Det är alltid så fint, de är alltid så glada när de ser oss. Så krama om oss och så. Gud är där med dem, det märks att de ändå är öppna för att be till honom och att han ändå är en verklighet. Ja, det är ju en del andra saker som ska hända, på måndag till exempel. Ja, då har vi alfakurs. Så då är vi ett litet gäng som träffas förhoppningsvis här i en bar lite längre bort här. Och sen så ska vi nog ha något musikevent här i november och sen i december blir det en gudstjänst i en strippbar här. Ha det så bra, tack för att ni tänker på oss. Ja, tack så mycket för att ni finns med oss.